Och de åtta senaste matcherna har Djurgården förlorat en mot MFF. Och det är förstås hemmalaget i sedvanligt blårandigt mot Malmö i helvitt. Fyller behåller den där bollen. Johansson. Berg. Och in med den där! Och då är det 1-0 Djurgården! Verkligen, man vänder från en kant till en annan. Kyler med i båda uppspelen och den bollen är perfekt. In och sen är det också, titta där, 1, 2, 3. Riktigt bra löpning av Azor. Anfallet är kvar, många spelare i straffområdet. Som här Azoro! Som bränner det jätteläget för Djurgården. Helt ren, mitt i straffområdet. Får han inte fart på nicken. Ett par svaga ingripanden som leder fram till det här för Tali. Här är Kiese Thelin med avslutet. Avspelat. Oliver Berg kan spela loss Azoro. Hur mycket snabbare än Moise Andrén? Enormt mycket snabbare. Azoro! Johan Dahlin får kontroll på den där. Anasi. Ja, det är bra gjort. Här är Kiese Thelin. Avslutar. Widell sätter sig med räddningen. Han får ingen fart i det avslutet. Så här långt ifrån Joel Azoro. Det är ju målskytte från anfallarna som har saknats för Djurgården. Här får Fallenius mycket plats. Fallenius snett bakåt. Och det är avslutet från Oliver Berg. I metern utanför. Och nära 2-0 Djurgården. Kyller igen. Oj då. Här är Nanasi. Widell Zetterström med räddningen. När Malmö tar en chans. Radetina vill kasta snabbt till Berg. Så blir det också. Oliver Berg. Azoro. Johan Dahlin med räddningen. Ja, det är lättantändligt på så att säga. Absolut, trötthet i både ben och huvuden. Ser vi det här läget där faktiskt Fallenius är själv med Cornelius. Rosengren delar ut en smäll. Djurgården får fortsätta. Här är Radetinac! Sen är det faktiskt egentligen bara en mot en situation. Där Lasse Nielsen först vill ha honom utåt, men han vänder snabbt inåt där.